Fortsätter med sannolikheter där det händer flera olika händelser efter varann. Fortfarande har vi samma klassiska sannolikhetsdefinition, gynnsamma delar till möjliga. Men det här är ett verktyg till att använda om det händer fler saker, framförallt fler än två saker. För när det var två saker som hände, då kan man ju göra det här diagrammet som ser ut som ett koordinatsystem som jag använder vid två tärningar till exempel. Men när det är fler händelser, till exempel tre, då finns det en annan sak som man kan göra. Man kan rita träddiagram. Och vi har exemplet nu att vi ska signera slant. Kan bli krona eller krave. Vi ska räkna ut sannolikheten att vi får två krave och en krona. Det spelar ingen roll vilken ordning de kommer. Och här är det ypperligt att rita ett träd. Och träd går till så här att vi ritar upp en punkt här. Här står vi nu redo att kasta första myntet. Vilka olika utfall kan vi få då? Jo, vi kan få krona eller vi kan få klave. Det är de två vi kan få. Sannolikheten för att få krona är ju en halv eller 0,5. Vi använder decimalform nu bara för att variera oss lite grann. Det är lika stor chans på båda. Så. Nu har det ju ändå hänt att jag har fått krona och då hamnar vi här. Eller vi fått klave och då hamnar vi här. Men oavsett hur det är så är det samma sak. Därför att om vi har fått krona, när vi är här, vi ska kasta myntet för andra gången. Vad kan vi få? Vi kan få krona. Vi kan få klave. Det är 0,5 sannolikhet där och 0,5 där. Har vi fått klave? Samma sak. Vi kan få krona. Som är 0,5% chans. Eller 0,5. Inte 0,5% chans. 50% chans. Och 0,5 att vi får klave. Nu har vi kastat myntet två gånger. Men vi skulle göra tre gånger. Så om vi har fått krona, krona. Så hamnar vi här. Vi kan fortfarande få krona. Där sannolikheten är 0,5. Eller klave. Sannolikheten är 0,5. Har vi fått krona och klave. Så det är fortfarande så att vi kan få krona 0,5. Klave 0,5. Har vi fått klave krona. Är vi här. Vi kan få krona på den tredje. Vi kan få klave. Har vi fått klave klave kan vi få krona 0,5. Och klave. Ett tips här är att rita åt samma håll hela tiden. Att krona är åt vänster, klave åt höger eller tvärtom. Så krona är alltid åt vänster på varje gren. Vänster, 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 vänster. Alla är krona och alla till höger är klave. Nu har vi gjort klart trädet. Trädet har tre nivåer. En, två, tre nivåer. Därför att vi ska göra någonting tre gånger. Och vid varje kast så har vi två olika. Därför blir det två grenar på varje nivå. Så det förgrenar sig så. Nu ska vi räkna ut, kan vi räkna ut sannolikheten. Sannolikheten för att få två klave och en krona. Det kan ju vara så att vi får klave. Vi får klave och vi får krona. Då kan man göra som man vill. Ändra markerar man ju den att okej, den där. Det är en väg som är okej för oss att gå. Vi får klave, klave, krona. Precis som vi ville ha. Men det behöver inte vara i den ordningen. Det kan ju vara så också att vi får klave, sen får vi en krona och så får vi en klave igen. Då har vi fått två klave och en krona. Så den är också okej. Kan det vara så att vi börjar med en krona? Ja, det kan det ju vara. Och så får vi två klave sen. Ja, så där har vi en till. Och nu finns det inte fler. Man kan ju kolla igenom. Krona, krona, krona. Nej, den stämmer inte. Krona, krona, klave. Nej. Krona, klave, krona. Nej, då är det två krona. Så de stämmer inte. Klave, krona, krona. Nej, det var två kronor. Klave, klave, klave. Nej, det var tre. Så den stämmer inte heller. Så det är de här tre vägarna som är okej för oss. Och då, nu ska jag visa två olika sätt att räkna på det här. Det genomgående som alltid funkar, det är att man tar... Vi har gått den här vägen nu.
och hit ner till krysset. Då tar vi och multiplicerar ihop alla siffror som vi har gått förbi. Vi har gått förbi 0,5, 0,5 och 0,5. På nästa väg har vi gått förbi 0,5, 0,5 och 0,5. Och där ska vi inte ha något plus. Vi ska ha ett gånger. Så det var de två vägarna. Och så den tredje vägen, 0,5, 0,5 och 0,5 går vi förbi. Och vad gör man med de här tre olika vägarna? Ska man gångra ihop dem också? Nej, de ska man plussa ihop. Om man vill kan man ju skriva upphöjt här också. 0,5 upphöjt i 3. Det gör man som man vill. 0,5 gånger 0,5 gånger 0,5. Slår man på räknare får 0,125. Så den blir 0,125. Nästa blir också 0,125. Och 0,125. Jag tar inte fram räknaren här. Och så plussar man ihop dem. Eller gånger med 3. Och då får vi 0,375. Så det är sannolikheten att få 2 klaver och 1 krona. Men det är så här att när man har det som man kallar symmetrisk sannolikhet. Det vill säga att det är lika stor chans klaver och krona överallt. Det är 0,5 överallt. Eller en halv överallt. Då kan man också göra så här att man räkna hur många vägar kunde man gå här. Jo, man kunde gå 3 vägar. De 3 kryssen vi har satt ut. Och säga att det är de gynnsamma. Möjliga det är alla vägar man kunde gå. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så då kan man också säga att sannolikheten är 3 åttondelar. Och slår vi det där på räknare. Och vips får vi 3, 0, 3, 7, 5. Samma sak. Men som sagt, det här gäller bara när det är symmetrisk sannolikhet. Det är lika stor chans att få krona som klaver. Annars måste man göra den här varianten. Men träd är ett fantastiskt bra verktyg. Nu ska vi in på det här med beroende och oberoende igen. Vi tar en från boken 7213. Där man i en påse har 5 svarta och 3 röda kulor. Kulorna dras. Jag ser inte vad jag gör. Hur stor är sannolikheten att dra 2 svarta i rad? A, om man lägger tillbaka. Det vill säga att jag tar en svart. Hur stor är sannolikheten för det? Sen lägger jag tillbaka den och så ska jag dra igen. Hur stor är chansen igen då? Vi börjar på. Vad ska vi räkna ut? Vi ska räkna ut sannolikheten att få 2 svarta kulor. Och då börjar vi med första. Hur stor är sannolikheten att jag drar en svart? Ja, hur många svarta finns det? Jo, det fanns 5 stycken. 5 gynnsamma. Delat till de möjliga, alla kulor. Och det var 8. Så då tog jag en. Och så la jag tillbaka den. Eftersom det händer flera saker i rad ska vi ta gånger. Jag har lagt tillbaka. Det är fortfarande samma. Vi har 5 svarta och 8 totalt. 5 gånger 5 är 25. 8 gånger 8 är 64. Så 25 64 delar. På B är det inte samma sak. Nu ska vi dra utan återläggning. Det vill säga om jag drar iväg en kula. Då ska jag inte lägga tillbaka den. Vänta förresten. Vi ska göra träd på det här också. Och se att vi får samma sak. Vi suddar det där. Och så visar vi med träd. Hur var det vi gjorde nu då? Jo, vi ritar en punkt. Där börjar vi.
Jag ska ta en kula härifrån. Vad kan jag få? Vilka utfall är möjliga? Jo, det är ju svart. Eller röd. Det räcker att jag skriver S. Och hur stor är sannolikheten att jag får en svart om jag drar? Ja, det har vi ju kommit fram till att det var 5/8. Och hur stor är sannolikheten att jag får en röd? Ja, då blir det 3/8. Eftersom det finns 3 röda, 8 totalt. Sen lägger jag tillbaka, ska dra nästa gång. Så oavsett om jag fått en svart eller röd så har vi samma. Jag kan få en svart och en röd. Jag kan få en svart och en röd. Sannolikhet för svart, 5/8. Sannolikheten för röd, 3/8. Sannolikhet för svart, fortfarande 5/8, oavsett om jag fått en röd eller svart. Och röd 3/8. Och jag ska få 2 svarta. Den här vägen, dit. Gånger ihop sannolikheterna, 5/8. Gånger 5/8. Precis som vi gjorde där uppe. 25/64. Så nu har vi visat det med träd också. Okej, nu ska vi ta B. Vi ritar trädet på en gång här nu. Vad kan jag få? Jag stoppar ner handen och ska ta en kula. Jag kan få svart eller jag kan få röd. Och vad är sannolikheten för svart? 5/8 hade vi räknat ut. Och 3/8 för röd. Och nu måste vi kolla vad som händer beroende på vad jag tar. För nu lägger jag inte tillbaka. Vi kollar den här först. Här är vi nu. Vi har dragit en svart. Okej, då ser det ut så här. Vad kan jag få när jag ska få den andra? Där jag ska ta den andra. Jag kan få svart eller jag kan ta en röd. Och hur stor är sannolikhet att få svart nu? Jo, det är 4. Och hur många kulor finns det? Jo, det finns 7. Och hur är sannolikheten att få en röd nu? Och den är 3. 7. Oj. Så. Lägger vi tillbaka den svarta. Nu kollar vi röd istället. Om jag hade tagit röd. Hur ser det ut då? Vad kan jag få? Jo, jag kan få svart. Och jag kan få röd. Hur stor är chansen att få en svart nu? 1, 2, 3, 4, 5. 7/7. Hur stor är chansen att få en röd? Och den är 2/7. Som ni ser här så de här tillsammans ska alltid bli 1. Grenarna. Ja. Gör vi likadant igen. Så. Nu har vi testat de olika. Frågan var nu, hur stor är sannolikheten att få svart och sen svart igen? Och då har vi siffrorna, den här vägen är fortfarande svart och svart dit. Siffrorna går förbi. 5/8 gånger 4/7. Vi har 5 gånger 4 är 20. 8 gånger 7 är 56. Vi kan åtminstone dela med 2. Vi får 10. 28. Kan vi dela med 2 igen. Det här får ni göra på räknaren om ni vill också. Och vi får 5/14. Så vi ser att här blir det inte samma sannolikhet beroende på om man lägger tillbaka kulor eller inte. Så då kan man ju säga att det här är ju blir oberoende händelser därför att det är samma hela tiden. Och det här är beroende, det vill säga det spelar roll vad jag drar för någonting första gången. Så blir det skillnad på sannolikhet sen.